Stefan. Yes. Match idag. Tyvärr så sitter du bredvid. Mm. Vad är anledningen? Dagen innan Östersund-matchen körde vi fasta situationer och jag fick ett hugg i ljumsken där. Det är anledningen då. Men jag kan säga att det känns redan mycket bättre och jag känns ljust inför Jönköping förhoppningsvis. Så jag hoppas att jag ska åka tillbaka till den matchen. Hur är det att vara bredvid planen och inte kunna påverka? Du är ju väldigt mycket mer spelet när du väl är på plan över hela planen. Nej, det är skitjobbigt, skittungt, men vad ska man göra? Man ska vara här, ska vara som en supporter och stötta laget vid sidan om. Men det kommer att vara jävligt nervös, för det, på plan så springer ju bort nervositeten och du lägger bort fokus. Nu kommer det vara jävla pirrigt och spänt som helst. Alltså. Det är jobbigt, jobbigt som fan. Hur tycker du att skörden har varit så här långt, poängmässigt? Okej, okay. Alltså vi är med där uppe i toppen och vi är några lag där som ligger runt samma poäng ungefär då. Men känns som att vi kanske borde ha några poäng till, i alla fall här på hemmaplan så borde vi i alla fall, tycker jag, inte ha en förlust i alla fall. Är det någonting som har överraskat dig med, eftersom att det är så himla ny trupp, det är så många som är nya i den här truppen? Jag har sagt det förut, det som överraskar mest är att vi har fått en sån riktigt bra sammanhållning direkt och det känns som att vi har känt varandra längre än vad vi har gjort, både runt ledarsidan och spelare. Som sagt, vi är väldigt många nya, men alla har kommit in i Bayern så jäkla fort och det är så jävla familjärt, så det är fantastiskt. Vad tror du att vi kommer få se på planen idag? Ja, vi är revanschugna. Fast vi fick med oss en poäng borta mot Östersund så är vi inte nöjda med insatsen. Vi vill visa här hemma att det är vi som ska styra här hemma och det är vi som ska äga matchen. Här hemma ska inte något lag egentligen få komma och ta någon poäng av oss. Tack så mycket. Härligt. Thank you.
Yeah.
första halvlek är tyvärr så avgjorde den matchen. Vi släppte sett oss i en enorm utförsverk genom att släppa till två friläger. Gör vi 1-2 och vi har en bra avslutning efter den här 1-2-målet tycker jag i första halvlek. Så gör vi lite förändringar i paus eftersom vi räknar med att det ska se ut som i slutet på första med att vi kommer runt mycket på kanterna. Men vi har svårt att komma runt på kanterna riktigt bra i andra, första kvart i andra halvlek för vi slår alldeles så mycket tidiga inlägg. Sen har vi väldigt svårt att skapa någonting på de här inläggen. Vi försöker göra med byte med Haddad och här på innan huvudspelare. Det är väldigt svårt att få till avslut i boxen. Så egentligen, vi har ju 2 stycken i ribban. Men det är ju från fasta situationer, bägge de här 2 plus målen. Så egentligen har vi väldigt svårt att skapa några riktiga spelmål i den här matchen. Ja, det är väl första matchen tycker jag som har varit på det viset.